Christian. Ja, jag med. Ja. Ja, vi ska ju, jag går förbi det här, Ida. Ja, jag är inte på väg, jag går förbi dig. Vi ska prata odlingstrender tillsammans med trädgårdsexperten Johan Orre. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja. Ska det bli gott med korv, tycker du? Ja, det är ju härliga dofter i hela studion här. Så att, vi fick ju välja vår favorit, så att jag ser fram emot det. Ja, vad bra. Du, vad är det för trender vi har 2015? Ja. Om du ska nämna en till exempel. Ja, alltså trädgårdstrender och odlartrender. Vi odlar ju, det är vår absolut populäraste fritidssysselsättning faktiskt. Mm, mm. Sport inräknat. Mm, mm. Ja, det tror man inte, men så är det faktiskt. Varför tror du att det är så? Ja, det är djupt rotat i oss. Det är lite stenåldersmänniskan som vill ner med fingrarna i jorden och känna att man faktiskt skapar någonting. Och det ser vi ju i de trendanalyser vi har gjort. Mm. Så odla gemen, intressant. Men vi ser en lite uppseglande trend här nu med odla ätbart. Mm. Och det vi pratar om idag, det är ju den nordiska superbären. Mm. Och det är ju inga bär som är nyuppfunna på något sätt. Så det finns inte speciellt mycket nyheter. Nej. I den här branschen. Utan det är gammalt som poppar upp igen. Mm. Men det är mycket det att man ska odla bär och sånt. Man kan nästan vara lite självförsörjande. Nej, är det lite sånt? Nej, inte självförsörjande. Nej, men, alltså lite, men just krydda sin vardag med. Mm. Då dels med kryddor naturligtvis. Ja. Men även sånt som potatis, vi ska prata om tomater, gojebär som man tror är exklusivt som 17. Mm. Inte alls exklusivt. Är det inte? Nej. Nej. Visste ju knappt att det var svenskt, ska jag säga. Nej, när vi tittar i en svensk flora så kallas det inte för gojebär utan det heter det bocktörne. Mm-hmm. Lycium barbarum. Det står dessutom som kommentar att den är giftig. Mm. Och det låter ju inget bra. Jag vet inte hur god den där var. Var den ingen god? Jag vet inte. Nej, de brukar vara ganska syrliga de här. Mm. Men i alla fall, bocktörne då, eller gojebär, den är ju vildväxande i stort sett i hela södra Sverige kan man säga. Gillar soligt läge, gillar sandiga jordar, Skånes kuster, mycket gojebär. Men det är gott. Men vi kan ju också odla den i trädgården faktiskt, och den är lättodlad. Man kan som ha ett syrligt russin. Ja, lite så. Och den innehåller ju väldigt mycket vitaminer och sådana saker. Krydda frukostfilen lite med. Mm. Mums. Vilka vitaminer? Det är mycket C-vitamin. Det är väldigt mycket C-vitamin. Ja. Nu är inte jag någon vitaminexpert. Nej. Men det är väldigt mycket vitaminer i det. Och det blir just när man torkar det så blir det ju koncentrerat också. Och hur odlar man den här då? Om man nu har jag satt den här i en kruka bara för att visa att det går ju bra att köra den i en kruka. Naturligtvis kan man odla den här i trädgården också. Som jag sa, ett soligt läge. Och den är ju flera år den här busken. Den är väldigt, väldigt härdig. Mm. Och kan odlas långt upp i Sveriges långa land. Och den ger en sån här buske, kanske ger en halv liter med bär. Den är grön och fräsch hela sommaren. Blommorna är väldigt snygga faktiskt. Ja. Påminner lite om potatisblommor. Med den här blåvioletta färgen. Mm. Lång liten näbb som sticker fram. Så att den har ett stort prydnadsvärde också. Mm. Och den klarar lite kyligare nätter nu på våren? Eller? Ja, ja. Kyliga nätter är inga som helst problem. Utan det som man tänker på när man odlar i en kruka. Mm. Det är ju alltid att vintern är det som avgör om det klaras eller inte. Och just den här krukan som jag valt, om du ser på den, så den är lite tjockare. Ja. Det är en sån här lättviktskruka, cellplastkruka. Vilket gör att kylan inte tränger in till rötterna lika lätt. Så bra. För att det ovanjordiska delen av växten, den klarar ju jättemycket minus. Men det underjordiska, det är ju vanligtvis van att vara nere i marken. Och då är det mer skyddat. Mm. Vad fint. Det är något mer som du ska plantera lite här, va? Allåkerbär. Allåkerbär. Ja. Vi lyfter ner den där lite grann. Mm. Lyfter upp den där. Ja, det är faktiskt en likadan lättviktskruka här. Ja, det här tycker du är det bästa man kan köpa. Det finns ju väldigt mycket olika slags krukor. Mm. Men det har kommit mycket nya krukor på senare år som har en funktion. Ja. Att den är snygg, ja men det är ju subjektivt. Vad som är snyggt och vad som inte är snyggt. Mm. Men den här har ju en funktion. Mm. Och i och med att de här måste stå ute hela året runt. Och man vill ju att de ska överleva också året runt. Då tar vi en kruka som har lite funktion. Och just allåkerbäret har ju också en fantastisk blomma. Det är en hallonsläkting. Jaha. Hallon, jordgubbe. Så att blommorna påminner lite om dem. Fast de här är då cirisröda, de här blommorna. Och de här kommer att skjuta rotskott. Vilket gör att hela krukan kommer bli helt
övertäckt av den är lite just det här. Kommer upp till en 20-30 centimeter, blommar rikligt och sen får vi de här snygga frukterna som också går att äta. Vi har någon, titta där vad fina. Det är lite som hjortron så. Absolut. Ja. Det är ju samma familj. Det är växer de också i samma miljö som hjortron? Ja, de vill ju ha lite fuktigt och gilla lågt pH, det vill säga inte kalk. Nej. Så att därför är det viktigt då, jämfört med de andra som vi pratar om, att använd då det vi i dagligt tal kallar för rhododendronjord. Mm-hmm. För att den innehåller just väldigt lite kalk. Ja, ja, och fyll på lite lagom och sen är det bara att sköta den här som vilken kruka med sommarblommor som helst egentligen. Och så får man inga konstigheter. Rikligt med bär. Hur skulle den stå den här då? Ska den... Ställ den soligt. Den vill stå soligt. Mm. Funkar på terrassen eller balkongen eller vad som egentligen. Ah. Väldigt, väldigt lättskött. Du, vi har en klassiker också, blåbär. Nu har du med såna här stora, fina blåbär. Vi tar och gör så där att vi ställer den här framför. Ja. Det här är ju lite, det är inte den här man är van att se i våra svenska skogar. Nej, vi har ju faktiskt en svensk blåbär också som man kan köpa i trädgårdsbutiker. En sort som heter Putte, passande nog en svensk framtagning. Ja. Men det jag har tagit med idag, det är det som är vanligast att man planterar i trädgården. Det är det som kallas för amerikanska blåbär. Mm. Och det är ju samma sak där, vi hittar den i välsorterade fruktdiskar. Och de är ju då väldigt stora. Och på den här årstiden så brukar de flygas in då från andra sidan jordklotet, där de har höst. Man får ganska stor skörd på de här, eller ganska. Man får en bra stor skörd, kanske ett par liter på en buske. Åh, hjälp! Ja, det är rätt mycket. Men är det många som vet det och som odlar blåbär nu? Nej, det är det inte. Nej. Utan det är lite sån där svårodlad grej, va? Det är inte det. Nej, den vill ha, tror man att det är svårodlat? Man tror att det är svårodlat. Mm, mm. Men, precis som förut, rhododendronjord. Okej, vill den ha. Mycket kalk. Vi pratar kruka eller vi pratar marken. Det spelar ingen roll vilket. Nej. Vad som är viktigt. Har man plats för fler buskar, alltså mer än ett exemplar, då väljer man lite olika sorter för att de pollinerar varandra. Och då får man olika sorter av blåbärs... Olika sorter av amerikanska blåbär. Aha, det finns olika namnsorter. Om man bara har plats för en, man vill ha en kruka på balkongen till exempel, då väljer man en sort som är självpollinerande. Mm, okay. Det är jättebra. Är det skugga eller sol? Vi pratar soligt läge. Lite sol, ja. Alltså busken som så överlever ju väldigt skuggiga lägen. Mm. Men precis som man är ute i skogen och plockar blåbär så ser man ju blåbärsris överallt. Mm. Faktiskt är det som så att 17% av Sveriges hela landyta är täckt av blåbärsris. Ja, eller hur? Ja, det är rätt mycket, 17%. Och nu ska vi dessutom börja odla hemma. Ja, kommer vi ännu mer? Ja, tusen tack så länge, Johan.